Jag tycker att det är jättebra med att man har biljett på chip. Jag älskar alla företag som numera gör saker och ting med chipet. Chip i handen är en väldigt ny teknik som kommer mer och mer, och vi vill tillsammans med våra kunder testa sån här ny teknik och se vad vi kan göra med den. Resenären lägger helt enkelt in sitt SI-prio-kort i sitt chip, och när man sen är ombord på tåget och ombordpersonalen läser av chipet så kommer biljetten upp. Så det är väldigt enkelt för resenären. Det kommer som ett önskemål från våra affärsresenärer som ville ha sin biljett på chip i handen. Och med lite lätt utveckling så kunde vi fixa det, så det känns jätteroligt. Jag tror att det kan vara en del av en ganska spännande utveckling där vi ser ett samhälle som slipper nycklar, kort, papper i allt större utsträckning. Man har allting i sin hand. Det är ett smartare samhälle och förhoppningsvis mer hållbart samhälle också. Thank you.